operation. Om den verksamhet som vi planerar. I have to say that we do not agree with the opinions expressed in that newspaper article. Jag måste säga att vi håller inte med de åsikter som fanns i artikeln. Over the last 2 years, Northland Resources Under de senaste 2 åren har Northland Resources with a group of highly qualified mining experts med en grupp välkvalificerade gruvexperter have been investigating the geology and potential economic viability har vi undersökt geologin och den möjliga ekonomiska bärkraftigheten of the Tapuli and Stora ore deposits. på järnmalmsfyndigheterna i Tapuli och Sahara. Based on the initial results of these investigations, Efter de första resultaten från undersökningarna we are confident. är vi säkra. We are confident that under today's market conditions and using the right mining methods, the deposits can be exploited in a profitable and an environmentally social responsible manner. Wow. Vi är övertygade om att med nuvarande marknadsläge och med rätt gruvbrytningsmetoder kan dessa fyndigheter exploateras på ett vinstgivande och miljövänligt och socialt ansvarsfullt sätt. We believe that the information and data Vi anser att informationen och data referred to in the newspaper article this morning som tidningsartikeln refererade till are not the most recent, and therefore the conclusions are not necessarily accurate. är inte de senaste informationen och data och därför är slutsatserna inte pålitliga. Simply stated, the facts as we understand them today För att enkelt lägga fram fakta som vi vet idag, the facts do not support the article. vår fakta stödjer inte artikelns slutsatser. Tonight, we'd like to present overviews of the work programs Ikväll skulle here on the slides. som kommer att göra presentationen med hjälp av skärmen. Hardy is the Director of Regional Exploration for Northland Resources. Han är regional mineralletningsdirektör. And he's been associated with these iron deposits since what, 1968? 65. Och sedan 1965 har han haft med dessa fyndigheter att göra. I was very young then. Okay. Ganska nära då Kaunisvaara-by där vi nu befinner oss. Och sedan har vi då Hannokainen som ligger lite längre upp här. Jag ska inte säga så mycket om geologin, men de här gröna färgerna på kartan är sådana här som vi kallar grönstenar. Det är egentligen vulkaniska bergarter. Och det är anslutning till dem som vi har dessa järnmalmer av den här typen. Några av dessa är ganska ordinära järnmalmer, skarniermalmer som vi kallar dem tidigare, består egentligen enbart av magnetit, som ju är ett magnetiskt mineral och ett järnmineral. Några andra innehåller betydande mängder koppar och guld. Och det innebär att just i fallet här i Hannokainen kommer vi att använda också oss av en anrikningsmetod som heter flotation, ta tillvara alltså det här kopparrika koncentratet. Northland har ungefär 75 000 hektar giltiga inmutningar i Sverige och Finland i den här norra delen här för närvarande. Och en stor del av dem ligger här i Pajala-området. Sen har vi också uppe i Lannavaara-fältet och en nära Gällivare. Och här har man då borrat i senaste år ungefär
varje år mellan 60 och 65 000 borrmetrar. Det är det som jag ansvarar för. Vi kommer då att öka den här borrningen nästa år till i bästa fall med 9 rigglar. Så vi är nog det borrbolag som borrar mest tror jag i Sverige för närvarande. Sverige och Finland. Vi har väl, som ministern har sagt, ingen så geologisk och slösmässig synvinkel. Man måste gå stegvis, man måste lära sig. Och det första steget är att vi startar med olika processer här. Dels en tillståndsprocess för miljö och sociala frågor som vi kommer att få höra mer om alldeles strax. Och sen måste vi ha olika tillstånd. Väldigt viktigt är naturligtvis att få ett brytningstillstånd eller en bearbetningskoncession som bergmästaren då kan bevilja. Bakom de här ska det finnas en mängd utredningar, men det ska också finnas en ekonomisk kalkyl, en lönsamhetskalkyl som är mycket viktig. Det kallas på engelska feasibility study eller en lönsamhetsberäkning. De här tekniska studierna som jag nämnde om provtagningar, det har vi redan gjort här. Ni har kanske märkt att vi har gjort ett hål i marken här i Sahara. Och det kommer vi också att göra. Vi behöver inte göra det på finska sidan för där finns redan ett stort hål. Men vi kommer att ta ut ett jättestort prov där också från ett gammalt dagband. Så ska vi ut i vinter på Tapolimyren och plocka upp ganska mycket malm för att göra anrikningsteknisk undersökning. De här tidsperioderna här, steg 1, som kanske då kommer igång i början av år 2010 som Al Gordon här nämnde, det kommer då att vara en uppstartning i lite mindre skala, ett mindre dagbrott. Som, eftersom Tapolymalmen är stor och bred så kommer den i stort sett bara att omfatta järnmalmsbrytning. Och om vi ser det här, vad HD-aggregat är för någonting, så är det möjligt att en del av den här malmen kan säljas som tungmineralkoncentrat. Och då använder man sig bara av en ganska enkel anrikningsmetod. Efter krossning och malning så går man direkt över till magnetseparering, torrseparering. Så det blir inga avfall i den här produkten. Och det beror på att just den här Tapolymalmen är svavelfri, mer eller mindre. Sedan fortsätter man i steg 2 och går då också levererar malm till sinterproduktion eller pelletsproduktion. Och sen i steg 3 så kommer Stora Sahara in. Då blir Tapoly också djupare. I steg 4, och där kan jag väl säga så här att vi har väl inte fattat något slutliga beslut om det blir Hannukainen eller Sahara, utan de ligger kanske i fas parallellt med varandra. Och som vi ser så kommer det från Hannukainen då att även bli en annan produkt än järnmalm och pellets i pelletsverk. Det är nämligen koppar och guld. När det gäller placeringen av de här pelletsverken så är den preliminära bilden den att platsen där det finns en före detta cementtillverkning i Finland, Äkäsjoensuu, och där järnvägen, den finska järnvägen också slutar, den går ju ner till Kemi, att det skulle vara en möjlighet, en gynnsam möjlighet. Men det finns också ett andra steg som skulle göra att man också finns på svenska sidan här, någonstans mellan Sahara och Tapoly, bygger upp det andra pelletsverk. Det är ett beslut som då kommer att ske beroende på hur utvecklingen går fram. Vi ser också att slutprodukten här, målet är så stort som 13 miljoner ton, vilket är ungefär halva produktionen av den LKAB gör idag. Och då måste man ha 2 pelletsverk som fungerar lika bra. Nästa. Ja, Tapoly ser det att den ligger ju här ute på Tapolymyren. Den är en ganska gynnsam fyndighet. Den ser nästan ut som ett dagbrott. Så det blir väldigt liten gråbergsinblandning. Det kommer att bli en enkel process som jag sa, magnetisk separering. Och vi hoppas att gradera upp den här magnetismen, magnetisk separering, så att vi får ett fint magnetitkoncentrat. Och som sagt, vi kommer då att börja här och målsättningen är att vara igång med brytningen ungefär början av 2010. Nästa. Stora Sahara, där ska det också bli dagbrott. Inget annat som du kanske har sett i någon tidning så står det något annat, men här blir det dagbrott. Och där är det då att det kanske behövs en lite mer omfattande infrastruktur och en mer planering. I Tapoly är det också så att det finns mindre människor som bor i närheten av gruvan, medan det är annorlunda här i Sahara.